Hej och välkomna till mig, tillbaka till min YouTube-kanal. Vilken fail intro det blev nu. Ja, gud vad awkward det blev. Ja, men i alla fall. Idag är jag tillbaka. Jag skulle ha lagt upp den igår, men det blev inte så. Så jag lägger upp den idag, torsdag istället. Och så kommer det en ny video imorgon och på söndag. Så vad mer ska vi gå in på i detta idag? Jo, vi ska reagera lite på Any Given Day, Unbreakable. Ett metalband som jag vet, som jag reagerade på en gång tidigare när jag pratade engelska. Om ni inte visste det så kan ni kolla in på den på min hemsida inom YouTube. Men i alla fall, jag hoppas att jag har fixat, vad ska man säga, mikrofongrejen liksom, ljudet och så, hoppas jag har fixat. Men vad mer ska vi gå in på detta nu? Jag vet inte, vi bara sätter igång tänker jag. Så kör vi. Unbreakable av Any Given Day. Detta var jag inte beredd på, men jag tror jag har hittat min ny favoritlåt, Stenhårt. Jag måste bara tillägga, jäkla bra growlröst, för man hör vad han sjunger. Det gillar jag alltså. Jag måste säga, jag blir så här in i det liksom. Men jag får säga att detta är en riktigt bra låt alltså. Jag gillar riffet, gör jag. Gitarriffet gillar jag. Trummorna, han har fantastisk sångröst när han sjunger och en bra growlröst. Så 10 av 10. Vet vad som kommer, a breakdown. Things they've done without regrets, like gasoline into a flame, shaped by fire, born from pain, no one shapes our destiny. Will the fucking enemy. Like gasoline into a flame, shaped by fire, born from pain, no one shapes our destiny.
Jag gillar att det vänder liksom så här. Först är det liksom bara breakdown, sen kommer den här versen där han growlar, sen kommer korsen där han sjunger ljust och fint. Jag gillar det. Ja, vad ska man säga om detta? Jäklar vad bra låt alltså. Unbreakable. Jag gillar att det är simpelt men jäkligt bra gjort. Alltså jag gillar det. Det ska vara simpelt men alltså det är top notch. Så Any Given Day alltså, 10 av 10. Ett av mitt nya favoritband alltså. Absolut. Så den här låten, wow. Det var min syrra som sa att jag skulle reagera på den här, så det, ja, det var 10 av 10 alltså. Men vad mer ska man säga? Vi hörs i nästa video. Bye!